vi filmat på Johans stillbildskamera det här. Så det är den nya tekniken som gör att det här är möjligt. Tack för det. Ja, är ju mest på det här. Det gick lite fort. Och alla var över 130 km i timmen. Det är 110, så vi måste rapportera. Vad tråkigt. Vad sa du? Nej, jag hänger bara med. Hänger bara med? Ja. Är det så? Ja, det är det bättre. Du kan sätta dig i bilen och vänta där borta. Det är föraren vi vill prata med. Okej. Ja, det är som ni säger, det är lite mer spännande än någon annan i den här bilen för att åka lite fortkörning. När Bobo gör det. Bobo ser så kriminell ut helt enkelt. Så det känns som att det ska vara någon slags... Att polisen känner att han är i polisbilen. Brukar man få göra det? Nej, eller? Bobo Krull har suttit 20 minuter i polisbilens baksäte. Och blåljusen är på. Ja, jag vet inte jag. Har varit det? Dra åt helvete. Fuck face alltså. Så jävla... Jävla dum! Fan! Men visst, det är ju bara... Det är bara pengar. You wired me awake and hit me with a hand of broken nail. But I'm gonna break my rusty cage.